Hej allihopa! Jag hoppas verkligen att allting är bra med er. I den här videon så hade jag tänkt att göra en Q&A och svara på lite frågor som ni ställde till mig igår. För jag la upp en liten kort video om att jag skulle ha en frågestund idag. Och jag vet att jag brukar göra en chitchat get ready with me på söndagar. Men jag har spelat in en video innan den här och då hade jag redan sminkat mig och då kände jag att det var lite onödigt att ta bort allting och göra om. Så jag tänkte att vi ersätter det med en frågestund idag istället. Jag vet att det var lite kort varsel och jag ber om ursäkt för det, men jag fick i alla fall in ganska många frågor som jag ska svara på idag. Som jag nämnde tidigare så spelade jag in en video innan den här och om jag är lite nere eller liksom inte lika glad som jag brukar vara så är det för att jag känner mig bara väldigt irriterad idag för att allting går fel och jag stör mig på allting. Men jag har satt upp lite fina blommor och satt fram mina favoritkuddar så att nu känner jag mig mycket bättre. Men jag ska babbla tillräckligt i den här videon så jag tycker att vi sätter igång på en gång. Så de första tre frågorna som jag tänkte svara på kommer ifrån en tjej som heter Lovisa Karlsson. Och jag har min data här nere ifall jag kollar ner där. Och hennes första fråga är: hur gammal var du när du fick din mens? Och jag tror att jag pratade om det här i min pubertetsvideo, men det spelar ingen roll. Jag tror att jag var ungefär 12-13 år gammal när jag fick min första mens. Nästa fråga hon har ställt är: varför började du med YouTube? Och anledningen till varför jag började med YouTube var för att jag blev väldigt inspirerad utav folk som liksom gjorde videos på YouTube. Jag tyckte att det verkade som en väldigt kul community att vara en del utav. Och jag hade rätt, det är superkul och jag har träffat jättemycket nya kompisar på YouTube. Jag kände verkligen att det var någonting för mig och det var ett sätt för mig att uttrycka mig och nå ut till många utan att behöva liksom resa runt, om man kan säga så. Tredje frågan är favoritgodis, och min absoluta favoritgodis är de här gulröda sura skallarna. Alltså det är, de är så goda. Och sen också såna här sura bilar tycker jag är gott. Sen så har Linn frågat mig hur jag hanterar hatkommentarer om jag får det. Och jag har inte fått såna här otroligt jättetaskiga hatkommentarer mot mig. Jag har fått några få, men de har jag tagit bort faktiskt. Och det är dels för min egen skull, för att jag har lättare att släppa grejer då om det liksom inte finns. Men sen också för att jag tycker att de hör verkligen inte hemma i mitt kommentarsfält. Kommentarsfältet är till för att ni ska kunna kommunicera med varandra och ge videoförslag till mig och skriva till mig vad ni tyckte om videon till exempel, så att vi kan kommunicera med varandra. Och det ska inte någon förstöra tycker inte jag. Sen så bryr jag mig inte ett skit om någon skriver hatkommentarer till mig, ärligt talat. Nu säger inte jag att ni ska göra det, för det är ju jättedumt. Men jag tar verkligen inte illa upp. Jag tycker det är så fruktansvärt töntigt att man gömmer sig bakom en dataskärm och man sitter och skriver någonting som man aldrig någonsin skulle våga säga till mig i verkligheten. Så jag bara typ så. Sen har vi en tjej som heter Jasse, tror jag. Eller Jasses liv heter hennes kanal. Och hon frågar: kan du göra en ringer er-video? Och jag har gjort två såna här innan och det var typ det roligaste jag har gjort i hela mitt liv. Så jag gör supergärna en till sån om ni skulle vilja det. Så kommentera nedanför ifall ni skulle vilja det, så lägger jag upp en bild på Instagram denna veckan. Och även en video här på YouTube så att ni kan skicka era nummer till mig. Sen har Vilma Svensson frågat mig: varför är du bäst? Alltså jag blir så fruktansvärt rörd och glad av såna här kommentarer. Det är sånt här som gör min dag, sånt som gör att jag inte sitter grinig hemma resten av dagen. Utan det är sånt här som peppar mig och gör mig glad och ser det positiva i livet och får så mycket självförtroende. Sen så har Sanna Nilsson frågat mig två frågor och den första är: när tycker du det är okej att börja sminka sig? Och jag har verkligen ingen åsikt om det. Du får börja sminka dig precis när du vill. Men jag vet inte vad jag ska svara på den frågan. Jag tycker att om du är intresserad av att dyka in i sminkvärlden, eller om du känner att dina kompisar sminkar sig och du också vill testa, så gör det. Snälla, gör det. Den andra frågan hon hade med var: vad ska du gå på gymnasiet? Och det har jag säkert också nämnt, men det är strunt samma. Jag ska gå hår- och makeup stylist på gymnasiet. Och det är då en inriktning inom programmet Hantverksprogrammet. Där jag kommer lära mig hur man lägger makeup, hur man stylar hår och hur man bygger naglar. Så att det är liksom en hel utbildning med alla tre i ett, kan man säga.
Så alltså, jag börjar gymnasiet i höst, så om ni skulle vilja det när jag har gått i gymnasiet i kanske någon månad, så skulle jag kunna göra en video om det, liksom hur det var att börja gymnasiet och sånt där, för att just nu så känns det lite för jobbigt att prata om, för jag är fruktansvärt nervös för det. Men ja, jag ska i alla fall gå stylist, och det är verkligen min största passion i livet, tillsammans med att sjunga, så att jag hoppas att jag på något sätt kommer kunna lösa det också, så att jag kan sjunga på något håll också. Sen har jag massa frågor ifrån Tilde Westergård. Och den första frågan hon har tyckte jag var jätterolig. Och den lyder: om du fick vara ett djungeldjur för en dag, vilket djur hade du valt? Och då hade jag velat vara en... jag tänkte säga flodhäst, men det känns inte riktigt som ett djungeldjur. Men då hade jag velat vara en puma. För de är coola. De springer snabbt och är riktigt snygga. Om du fick välja 3 butiker från USA att komma till Sverige, vilka skulle du ha valt? Den här tyckte jag var jätterolig. Då hade jag velat att... gud vad svårt. Forever 21 hade jag velat ha i Sverige. Jag hade velat ha Target. Och det skulle ju vara butiker, va? Ja, 3 butiker. Och sen hade jag velat att... gud vad svårt. Sen hade jag velat att Bath & Body Works kom också faktiskt. Nästa fråga hon har ställt är: ditt favoritläppstift och din favoritmascara. Min favoritmascara kommer ifrån Maybelline New York och heter Lash Sensational Multiplying Mascara. Och anledningen till varför jag gillar den här är att jag får väldigt långa fransar av den och även ganska mycket volym. Och alltså, läppstift är en av mina favoritsminkprodukter, så att jag hade skitsvårt att välja. Men jag kunde ändå välja 2 stycken. Så det första är ifrån Max Factor och heter Stardust Pink. Och är bara en jättefin naturlig och krämig rosa färg. Och det andra är ett matte läppstift i färgen Snobb, som är en lite mer kalltonad rosa färg. Sen har hon också frågat: vad är ditt mellannamn? Och tekniskt sett så är mitt mellannamn Miranda. Fast det är mitt tilltalsnamn, men jag heter liksom Miranda efternamn. Nästa fråga är favoritårstid. Och det var också hennes sista fråga. Och min favoritårstid är nog... Se, det här är jättesvårt, för jag älskar våren, för jag älskar när det liksom blommar och sådär. Men sen är jag pollenallergiker, så jag kan typ inte andas. Jag älskar sommaren, men det är ofta så här också att det är fortfarande pollen och jag kan inte sova med öppet fönster. Sen älskar jag hösten, för då kan man ha snygga kläder på sig. Men jag tror ändå att det blir sommaren, för det finns så mycket mera grejer man kan göra ute när det är sommar. Man kan liksom bada, man kan bara åka till stranden och bara sitta där, man kan gå och köpa glass och allt sånt där som inte går att göra på vintern. Sedan så har jag resten utav frågorna från Instagram, så de kommer jag läsa från mobilen. Så den första frågan från Instagram är från Emily Eckerman, och hon frågar: kan du säga hej Emily Eckerman i din video, snälla? Hej Emily Eckerman! Tack för att du är jättesöt och för att du följer mig på Instagram och YouTube. Sen har Miranda Coolis frågat: tjänar du pengar på YouTube? Och för tillfället nej, jag tjänar inte pengar på YouTube. Dock så har jag möjligheten att göra det. Det finns någonting som heter YouTube AdSense, tror jag det heter. Och då har man ett konto med AdSense som samlar in pengar på ett konto, och sen så kan man föra över det till sig. Men först och främst så måste man vara 18 år, så då måste jag ha föräldrars tillåtelse. Men sen också så måste man liksom tjäna ganska stora mängder pengar för att man ska kunna ta ut det sen. Så jag har inte känt att det varit så nödvändigt, och pengar är inte någonting som lockar mig. Jag gör detta bara för att jag tycker det är skitkul. Första frågan hon har är: kan du göra olika looks för skolavslutning, liksom smink och hår? Och jag pratade om innan att jag har spelat in en video idag, och det var faktiskt en Get Ready With Me till skolavslutningen, och då gjorde jag faktiskt tyvärr bara en sminkning. Men jag hoppas att det inte gör så mycket, men det kommer i alla fall en sån video på torsdag. Den andra frågan är: har du husdjur? Om inte, vill du ha? Nej, jag har inget husdjur, men om jag hade fått haft ett så hade jag velat ha en hund. Jag är inte så bra på raser, så jag vet inte vilken dock. Nästa fråga är: klänning eller kjol? Och då väljer jag klänning. Och nästa fråga är: favoritfilm? Gud, sånt här ändras ju alltid lika mycket som favoritlåt och sånt där. Men jag tror nog att det är Hungerspelen för tillfället, den andra filmen. Och sen har hon också frågat favoritserie. Och det är nog Modern Family, Misfits och Grey's Anatomy. Okej, det var 3 stycken, men det är samma.
Och den sista frågan för den här frågestunden är: har du haft eller kommer du få tandställning? Och som ni kanske märkt när jag skrattar och så har jag en tand som växer ganska högt upp. Vi kan zooma in lite. Åh, vad intressant. Men som ni kan se så har jag haft liksom dubbeltand där innan jag gick till tandläkaren. Så att här är det liksom ett mellanrum. Så att egentligen så behöver den här tanden växa neråt. Och jag var faktiskt hos tandläkaren i fredags. Och det var nog det mest onödiga tandläkarbesöket jag har varit på i hela mitt liv. Jag kom dit och så fick jag träffa en tandläkare, de som drog ut liksom den här tanden. Och så tog han med en sån här liten spegel som de brukar ha så att de kan kolla om den har växt. Och så frågade jag honom ifall den hade växt ner någonting eller om jag behövde gå till en tandspecialist, heter det så. Och då sa han bara att det vore väldigt bra om jag kunde gå till tandspecialisten eller vad det nu heter i september. Och sen var det färdigt, så då fick jag gå därifrån. Så att jag gick dit för att kolla ifall jag liksom skulle till tandspecialisten. Och så bara sa han att jag skulle det någon gång i september. Ja, det kändes väldigt onödigt. Men så jag vet faktiskt inte förrän i typ september, oktober om jag kommer få någon typ av tandställning. Så det var allting för min frågestund. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om videon. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp. Och jag tycker verkligen om att göra såna här liksom sitta ner och prata med er videos. För att det känns lite mer personligt. Och jag tycker det är jättekul att kommunicera med er. Glöm inte att gå in och följa mig på Instagram, för jag uppdaterar där väldigt ofta. Och där kan jag också komma med videoförslag och lite frågor och sånt här till frågestunder. För jag kan se det snabbare än om ni kommenterar på YouTube. Sen får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video.